Ja, då ska vi ta en liten titt på alkoholer. Och det enklaste sättet att börja, det är att titta på det första kolvätet som vi tittade på, nämligen metan. Som hade molekylformen CH4. Alltså ett kol och fyra väte. Och jämför vi då det med det enklaste alkoholen, som är metanol, så kan vi se att den istället har en OH-grupp. Eller en så kallad hydroxylgrupp i ändelsen. Så alkoholer kan man alltså känna igen på att de har den här hydroxylgruppen. De har minst en OH-grupp som sitter på kolvätet. Och det ser man på namnet genom att den slutar på OL. Som är metanol. Metanol kallas även träsprit och är giftig vid förtäring. Bland annat för att den omvandlas till metansyra eller myrsyra och formaldehyd i kroppen när den bryts ner. En annan alkohol är etanol. Som vi kan jämföra med etan då till exempel. Som har den här hydroxylgruppen på slutet. Metanol och etanol tillhör någonting som man kallar för envärda alkoholer. Vi har också flervärda alkoholer. Och flervärda alkoholer, det är alkoholer som har mer än en hydroxylgrupp. Metanol och etanol, de hade ju en hydroxylgrupp, en OH-grupp. Men flervärda, de har minst två. Och ibland fler. Och ett exempel som är väldigt likt etanolen i sitt utseende, det är glykolet som vi använder till kylen i bilen till exempel. Och då kan vi se att den har två O-grupper som sitter på kolet.